Smik samarbete. Okej, så man tänker att människor kommer att tycka det är vad vi. Jag är så kapad det både vi. Tänk vad som håller med dig. Vad tycker vi det går så gynni? Jag är så jag inte kommer att tänka mat vi. Okej, du är så var det. Yes, jag var det bara tre. Jag är så jag vill kursen. Du var det är mig kurs. Mig kurs. Jag är så var det mig kurs. Jag var det bara med vad det blir så här. Åh, men så var det. Du var det med strik samarbete. Wow. Så var det med dig. Monday, Tuesday, tomorrow, det kan bli sig bra. Jag ser vad du kan dig, vad ser vi i kameran då? Sik, så ser vi i kameran då. Åh, sik, vi kan ha bara skriva till i kameran då. Vad ser vi i 6, 24, så var det ju Christmas. Yes, yes, vad det blir Christmas. Ja, vad det är 24 nu. Ja, ser vi i Christmas. Ah, vi gör det. Okej, det går det. Måste gå den här varsin. Yes, det går vi gör det också. Yes, det går bara till gynna på kusten. Så var det nummer 3. Så var det med kula. Så var det. Yes, det var med kula. Så var det. Så var det. Jag var den här varsin. Så var det. Så var det. Vi går så var det med kula. Så var det 24 år i kusten. Så var det en gift. Jag var det bara till dig. Ni kan det så går det var. Så var det. Yes, det är sant. Det var det. Det var så gott att kunna se på att det går så gott att ni kommer att ta sig in av det här. Vi har tagit det. Bye! Bye! Så vi är i kursen. Så gott att se.